Berätta vad du betyder för mig. Du är inte bara någon enkel tjej. Du är hela mitt hjärta, en del av min kropp. Hoppas att ingenting kan sätta stopp för våran kärlek och våra känslor för varann. Jag minns den dagen då du satte mig i brand, då du tog min hand och sakta gick bortåt till drömmarnas land, där inget är bråttom, där jag kunde koppla av och känna att jag fanns och få känna på att livet kan vara en dans. En dans på rosor tillsammans med dig, Maria Lilja, för evigt min tjej. Och du tog mitt hjärta och visade värme. 9 månader, sen var det november. Förhållandet var slut och jag stod ensam. Går inte beskriva den hemska känslan. Några månader senare så åkte jag till dig. Utan kärlek och värme, det var svårt att träffa dig. Så många nätter som jag låg och grät. Så många nätter, jag hoppas du förlät. Nu är du min igen och jag hoppas det förblir. Utan dig vid min sida så har jag inget liv. Det som hänt, hoppas vi skiter i resten. Lyssna nu på det jag skrivit i texten. Ligger vaken och kollar när du sover. Så vacker och fin när du ligger där och drömmer. Känslor och själ i detta land. Maria Lilja, släpp aldrig min hand.